Här har vi Oboj, våran blyfria bojlina. Oboj har en oerhört fiffig konstruktion. Längst ner mot bojstenen har vi en bastant schackel och en lina som flyter på vilka djup som helst. Linan flyter så att vegetationen runt bojstenen inte skadas. Den flyter upp så här. Den linan fästs sedan med våran patenterade och urstarka söm i en vanlig polyesterlina som sjunker. Polyesterlinan går sedan hela vägen upp till en bastant schackel som man sätter i antingen bojen eller så kan man ha en liten kätting mellan bojen och den här. Men det fiffiga är då alltså att den här linan sjunker så man inte riskerar att köra in i den med sin propeller och den här linan flyter så att man inte skadar botten. Här längst upp har vi en skomakarsplits som man enkelt kan göra upp och göra om man vill ändra längden på bojlinan. Och boj är alltså ett ypperligt miljövänligt blyfritt alternativ för en bojlina.